Och därmed ska vi återvända till Almedalen där Claes Elfsberg finns. Och det handlar om försvarspolitik och den splittring inom regeringen som försvarets ekonomi har åstadkommit. Ja, tack Anders. Det är en fråga som har vuxit ganska mycket det senaste dygnet. Och det frågan är, handlar om SVTs nyhet att ÖB säger att delar av försvaret måste läggas ner om inte försvaret får mer pengar. Idag så säger alla allianspartierna i regeringen, utom Moderaterna, att de är med på den saken, att ÖB bör få mer pengar. Om man ska hävda militär alliansfrihet, om man ska hävda att man klarar allt på egen hand, då måste man också betala för det. Hur mycket mer då? Ja, jag har ju tittat på ÖBs beräkningar och sammantaget talar vi om mellan 3 och 4 miljarder. Och jag tror att det är minst det som kommer att behövas. Per år? Per år. Och det var igår som ÖB gav politikerna ett ultimatum. Jag hävdar att vägvalet är antingen att vara beredd att tillföra ekonomi för att lösa de uppgifter vi har. Eller att välja bort hela eller delar av organisationen, för det är den magnituden vi pratar om. Men jag ser inte att vi kan minska mer på försvarsmakten. Jag ser inte att vi med framtiden i sikte, våra barn, kan lägga ner någon försvarsgren. Så jag tror att vi behöver mer pengar. Vi är ett stort land i Norden. Vi ska ta vårt ansvar för fred och säkerhet. Det är ingen bra utveckling. Den behöver brytas. Det kan indikera att det behöver höjas. Du utesluter inte höjda försvarsanslag då, eller? Nej, det gör jag inte. Och 3 av 4 allianspartier vill nu höja försvarsanslaget. Men försvarsministern håller emot. Vi säger välkommen till försvarsminister Karin Enström. Behöver försvaret mer pengar? Det handlar om en bedömning av vad som ska hända ganska långt in i framtiden. Försvarsmakten kom redan i slutet av april in med ett inledande underlag där man befarar ett underskott efter 2015. Det handlar väl om lite mer än befarar. ÖB är väldigt bestämd. Om man inte får mer pengar till försvaret så måste delar läggas ner. Ja, vi vet ju att vi har en försvarsmaktsekonomi i balans i år, nästa år och året efter. Och en av mina viktigaste uppgifter är att se till att vi har en försvarsmaktsekonomi i balans även efter 2015. Och det kommer vi ha också. Mm. De andra partierna i alliansen som du regerar tillsammans med, de har ju tydligen tagit ÖBs uppgifter på så stort allvar att de redan idag säger att vi behöver skjuta till mer pengar. Så kom ihåg, vi är i Almedalen. Det här är ju platsen för utspel, diskussioner och debatt. Och jag tycker att det är bra att försvarsfrågan nu debatteras och diskuteras. Sen när det kommer till budgetförhandlingar, då gör vi det inom alliansen. Men dina alliansbröder, precis som jag sa, de säger ju redan idag. För dem räcker det med ÖBs underlag för att säga att det behövs mer pengar. Alltså, vi har ju en process som ska se över hur försvarsmakten ska se ut efter 2015. Och också hur mycket pengar som kommer gå. Och vi kommer tillsätta en försvarsberedning och göra ett noggrant arbete för att förbereda det beslutet. Mm. Så du menar att det är något som inte stämmer med ÖBs siffror, att ni måste kolla dem en gång till då? Det är ständiga avvägningar och en analys av hur försvarsmakten ska använda sina pengar. Idag vet vi att ekonomin är i balans, men vi har också en historia av dålig ekonomi och underskott. De andra partierna i regeringen litar på vad ÖB säger. Gör du det? Vi kommer ju få återkomma till hur vi ska lösa försvarsmaktens uppgifter och resurser efter 2015. Men det är ju långt fram, så det är osäkerheter i underlaget. Och det vill jag understryka, att det här handlar om perioden efter 2015. Nu undviker du att svara på min fråga om du litar på vad ÖB säger. Ja, vi tar ju in de underlagen, vi analyserar dem. Och sen vidtar ju både sedvanlig budgetbehandling och i det här fallet ett försvarsberedningsarbete som kommer ge oss ett bra underlag för perioden efter 2015. Mm. Har du förtroende för ÖB? Ja. Okej. Okay. Om ÖB nu har rätt om delar av försvaret måste läggas ner, vad är det som kan läggas ner? Kan vi göra oss av med ubåtarna till exempel? Ja, som sagt, vi har en ordnad process för hur vi fattar försvarsbeslut. Mm. Det ingår att tillsätta en försvarsberedning, att göra en omvärldsanalys och sen göra avvägningar. Och det är ständiga avvägningar, det måste alltid göras. Men vi vet att vi inte kommer att spara på försvarsmakten. Tack så mycket för att du kom hit, Karin Enström. Vi ska byta ämne nu och nu ska det handla om Miljöpartiet. Det är Miljöpartiets dag här i Almedalen idag. En dag för ett parti som tappar i stöd och allra störst är tappet i glesbygden där siffrorna ju var låga redan tidigare.
I skånska Skillingen så anklagar många just nu Miljöpartiet för den försämrade servicen som gör att byborna nu måste köra flera mil för att till exempel nå apotek och post. Den som vill göra reklamfilm för Miljöpartiet har många bilder att hämta i Skillinge i östra Skåne. Omgivningarna kan knappast vara grönare. Men den som också vill ha uppskattande röster om Miljöpartiet får leta någon annanstans. Miljöpartiet kanske inte har visat att det är någonting som gagnar den här delen av Skåne i alla fall. Det är ett populistiskt parti helt enkelt. Det är ju det de lever på. Det är ju ett litet Stockholmsparti lite. Det är ju en bra grej allt som har med miljön att göra. Men ibland kanske inte det blir riktigt rätt. Skillinge är en nästan overklig idyll för den tillfälliga besökaren. Men för de 700 bofasta är detta en plats med ständigt växande avstånd till service och butiker. Mitt i byn ligger minnesmärket över den senaste nedläggningen. Skillinge mack och butik finns inte mer. Och då hade vi då ATG och Svenska Spel och posten och vår egen kassa som vi hade i linje där. Det här är skuggan av en butik som gick rätt bra. Men så kom pumplagen. Pumplagen drevs igenom av Miljöpartiet 2006. Den innebar att alla mackar av en viss storlek är skyldiga att tillhandahålla miljöbränsle E85. Det i sin tur krävde ombyggnader för flera hundratusen kronor per mack. Många små mackar, ofta i glesbygd, hade inte råd med ombyggnaden och blev tvungna att sluta sälja bensin. Men här kom ju folk upp och köpte bullar om morgonen. Så att det var mycket sånt, liksom, alla små detaljer som gjorde att man kunde driva då. Och plus att det var vi själva som jobbade här, man hade inte kunnat ha en anställd. Men du menar att bensinen var själva grundbulten för hela verksamheten? Ja, absolut. Det var ju den som gjorde att folk stannade. Och mackdöden har brett ut sig i glesbygden. Därmed har många ställen, inte bara Skillinge, förlorat den sista navelsträngen av service. Det är grymt alltså att du är på det viset. Det är en samlingspunkt för alla människor så att säga. Hämta sin post, gå på apoteket eller tanka eller köpa sina basbehov. Det går liksom inte att göra här längre. Och det har ju varit en enormt större påverkan på miljön än det var tidigare. Så det känns som det här beslutet är inte så genomtänkt för hela landet. Och då kan jag bara fundera på hur det är uppe i Norrland. Då säger vi välkommen till Åsa Romsson som är ett av de båda språkrören i Miljöpartiet. Och välkommen också Helena Jonsson som är ordförande i LRF, Lantbrukarnas Riksförbund. Det här med nedlagda mackar, är det en av förklaringarna till att stödet för er minskar ganska mycket i glesbygd? Det vet jag inte. Det farliga i Sverige vi har nu, det är att vi har en utveckling där det blir allt kärvare för landsbygd och glesbygd att hävda sig. Och att man också politiskt tappar bort de perspektiven i den debatt vi har. Så det tycker jag är det värsta. Och just närservicen som macken någonstans står för, det är inte bara att man ska kunna tanka sitt fordon. Det handlar också om att kunna köpa någon mjölk eller en korv eller prata lite med de närmsta byborna. Mm. Om vi håller oss kvar till här med mackarna, tror du att politikerna förstår villkoren för människor i glesbygd? Jag tycker det är ganska tydligt att politiken inte gör det. För vi ser upprepade reformer som lite aningslöst drabbar landsbygden. Ja, jag håller med. Det har varit ett politiskt vakuum när det gäller att också analysera politiska förslag utifrån ett landsbygds- eller glesbygdsperspektiv. Vi har sett hur man ju ganska enad front har från både LRF och andra rörelser där man ser en potential till att landsbygden skulle kunna bidra till så mycket välstånd och så mycket småföretagande, inte minst i Sverige, på ett mycket bättre sätt. Om man fick till exempel ett tydligt riktat biogasstöd till exempel för lantbrukarna, det skulle få en dubbel klimatbra effekt. Vi ser också att det här med närservice, när apoteken skulle slå samman och privatiseras, så var det inte en reform som analyserades utifrån vad som skulle hända med tillgängligheten på landsbygden. Du är engagerad i de här glesbygdsfrågorna. Har du upplevt att nedlagda mackar, att det är en sån här viktig fråga för människor? Det sätter ju lite ljuset på just det här, därför att ofta är ju macken den sista civilisationens utpost i glesbygden.
Förutom att man faktiskt köper sitt fordonsbränsle där så är det apoteksutlämning, det är post och så vidare. Så därför betyder det ju så otroligt mycket. Och jag tycker att LRF är den självklara företrädaren för landsbygden, sätter ljuset på två saker. Dels att bönder och företagare i det gröna näringslivet är otroligt viktiga för landsbygden och Sverige i förlängningen. Men också att det inte finns något politiskt parti som faktiskt driver landsbygdsfrågorna på ett bra sätt. Nej, det är som jag sa, att det har varit ett för dåligt fokus från politiken. Man har inte analyserat reformer. Det blev också en stor debatt kring när vi drev på från riksdagen för att mackarna skulle behålla och ha vidare utbud på fordonsbränsle till exempel. Gå över mer också och erbjuda förnyelsebara bränsle. Förstår du att folk är förbannade idag på Miljöpartiet för att mackarna har lagts ner? Ja, jag tycker det är kanske lite missriktat. Det var inte Miljöpartiet som har lagt ner några mackar. Vi har aldrig suttit i regering hittills. Så den regering som sitter nu har ju inte heller genomfört de här reformerna som just underbygger. Utan vi ser att klyftan stiger. Det här är viktigt för alla partier. Det var en tydlig fråga som ni drev som dels har lett i det här, va? Absolut. Ja, det har inte riktigt lett till mackdöden. Men det är viktigt att mackarna, det är viktigt att apoteken, att arbetsförmedlingen, försäkringskassan, att vanliga lantboden, alltså matbutiken, finns kvar. Och att skolorna, inte minst byskolorna, skolan är ju någonting som vi har kämpat väldigt starkt för. För det betyder också att man kan bo och leva, få sin utkomst och inte minst driva småföretag. Det är ju småföretagarfrågor nästan mest är det jag hör från människor som jobbar och vill bedriva verksamhet och få en utkomst på landsbygden. Vad vill du att politikerna ska göra? Jag vill att politikerna ska ha ett större bättre helhetssyn. Och också faktiskt titta på de olika reformerna man vill genomföra ur ett landsbygdsperspektiv. Det är en tredjedel av Sveriges befolkning som bor på landsbygd eller utanför de stora tätorterna. Men ge oss ett konkret förslag på vad de politikerna borde göra. Ja, och om man nu hade det här större helhetssynen och också förstod att landsbygden är beroende av staden, men staden är så otroligt beroende av landet. Då skulle jag säga att den första frågan och den viktigaste, det är kommunikation och infrastruktur. Så det småskaliga vägnätet och bredband är två frågor som är otroligt viktiga för att vi ska få rättvisa och någorlunda likvärdiga villkor. Är det något som du är beredd att satsa på? Ja, definitivt. Alltså, bredbandsutbyggnaden och möjligheten för både människor att bo och kommunicera via telefon, men framförallt att bedriva företag och alla de relationer man egentligen har. Mycket av närservicen bedriver ju människor där man har bredband med hjälp av dator. Det måste man kunna göra i hela landet. Det är dessutom en åtgärd som i Sverige skulle kunna lyfta sån teknik som vi har gagnat oss väl när det gäller exportmöjligheter i andra länder. Människor som bor i glesbygd brukar klaga på det höga bensinpriset. Ja, det är sant. Jag vill bara säga när vi pratar om infrastruktur att just när vi står här i Almedalen så blir det ju väldigt tydligt med infrastruktur att det inte alltid är småskaligt vägnät vi pratar om utan även färjeträff. Ja. Och det sätter ju verkligen ljuset på det här. Vad säger du om bensinpriset nu? Det är ju vällovligt men på ett vis är det så här att politiken kan inte bara straffa det man vill minska. Man måste visa på trovärdiga alternativ. Och för landsbygdsboven, det finns inget trovärdigt alternativ till bil idag, tyvärr. Skulle du kunna tänka dig att låta det vara billigare för folk i glesbygd att köra bil? Alltså jag tycker att det är ett jättestort bekymmer att oljepriset går upp och går upp och går upp. Och de som är beroende av bil och kommer att vara det i framtiden. För det är som Helena säger, på landsbygden och glesbygden så finns det ju inget alternativ till bilen för en bra transport. Sen kan vi öka närservicen så att också onödiga bilresor på landsbygden inte behövs. Tack snälla båda för att ni kom hit till Aktuellt. Nu lämnar vi tillbaka till Stockholm igen. Tack Claes, som återkommer från Almedalen redan imorgon då det är Moderaternas dag. Nu tid för vädret med Per-Erik.